Om ni vill köpa coins på FIFA 16, går du in och kolla fifacoinsbuy.com. Länken finns i beskrivningen. Och använd även rabattkoden OSSARD så får du 6% rabatt. Tjena allihopa, OSSARD är tillbaka med en ny video och välkomna till en FIFA 16 video. Som ni ser har jag Santi Cazorla redan i mitt lag. Jag har 12 000 FIFA points. Så nu kör vi. Pack opening. Första pack openingen på FIFA 16. Yay. Okej, första paketet. Alla bara på paketet. Kom igen. Förlåt, ska det lagga lite och sådär. Men i alla fall får vi. Ja. Jättedåligt. Andra paketet, Alaba igen. Tänk om vi skulle kunna få Cristiano Ronaldo eller Robben. Och jag trodde det var Isco. Men vi får Mario Balotelli. Kan han gå för någonting? Tveksamt. Ja, 5k, det är alltid något. 5k för Balotelli. Jag tackar inte nej till det, absolut inte. Ja just det, jag höll på att fucka upp där. Men det är bra. Kom igen, Lacazette, jag tror vi skippar en nu. Skip. Navas och Back. Jag trodde det var Backa, men det var det inte, det var Berga. Harry Kane på paketet. Kommer Harry Kane ge oss inform Martial och en CDM. Ja, kan sälja för något. Vi får även Affelej. Vem om de här säljer för någonting. 5k igen. Ja du, första dagen på FIFA är riktigt kul. För då är alla värda någonting. Det roliga är att får man en sån här vanlig spelare typ Sturridge, så är han väl ändå väl typ 60k. Diego Alves, snälla. Och vem är han? Victor. Jag vet inte om det är hela animation än. För det är bara att om det kommer upp typ högerytter. Och sen, åh det där Darmian. Darmian, hur mycket kan han väl typ 10k? Det där kan vara bra. Darmian. Hur bra kan... Såja, 8k, alltid någonting. Den här skippar vi. Skip. Diego Alves och Bonavera. Bonaventura. Mycket kan han vara värd? Ingenting, okej. How about Diego Alves? 3k, något sånt, så han lägger vi upp. Antoine Griezmann. På den här kör vi en skip. Mata, Juan Mata, mycket kan han vara värd? Han ser bra ut, bara att han är höger mitt. Juan Mata. Wow, 11k. 10k, 11k, det där ser bra ut. Det där tar vi. Sergio Kun Agüero värd cirka 300k kanske i början på det här fifat. Och det där var nog det sämsta paketet hittills. Det hade ju varit något om det hade stått Özil. Då hade man tagit bort B1 och I1 och Z att beslutet hade blivit Özil. Alla bara på paketet och forward från Argentina. Ja just det, Messi, han är för fan högerytter. Där fick jag jävla förhoppningar av ingenting. Men han är dock riktigt bra har jag hört. Dybala går för 12k. Sergio Aguero, jag tycker vi drar en skip. Mario Götze, jag tror han är värd mycket. Han måste vara värd mycket i början av FIFA. Mario Götze. Åh, 30k. Bästa spelaren hittills, Mario Götze. Så det är det här som händer när man ändrar arena. Allt fuckar upp. Nej, det gjorde det inte bra. FIFA 16, precis som FIFA 12. Den bakgrunden är den arenan. Då har det svaret på FIFA 12 med. Och det är så på FIFA 16 med. Och Ferry med. Kom igen, Leo. Leo Messi. Snälla, ge mig någonting. Och vi får en högerytter. Rare. Kandreva, han måste vara värd någonting. Kolla vad bra han är. Kandreva, han är värd 10k kanske. Det är min bedömning, 10k. Oda. Jo då. 13k. Exakt, öppnat hälften av paketöppningen. Vi har ändå fått ganska bra spelare. Så nu hoppas jag andra hälften är lika bra. Om inte bättre. Alex. Harry Kane. Åh, Darmian igen, Darmian igen, Darmian igen. Så jag var han vikan för 10k eller någonting. Varför kollar jag ens? Ajemen, 8k någonting. Så jag Darmian en gång till. Kom igen. Antoine Griezmann. Weidenfeller. Så glad är jag när jag får Weidenfeller. Och det här är därför jag är så glad när jag får Weidenfeller. Och där har vi höger mitt. Barcelona, vi har fått Vidal. Även om inte den Vidal man egentligen vill ha, men han kanske är värd något. 3k. Och där har vi COM. Från Real Madrid, det är Isco. Så ja, han måste vara värd någonting i alla fall. Typ 30k minst.
Jajamän, 20k, Isco. Kommer vi få en bra spelare till, inte från Ukraina, finns inga bra. Eller, jag såg inte att han var Sevilla. Hörde ni vad jag sa? Det finns inga bra från Ukraina, säger jag. Han är värd 16k. Kom igen Antoine, kan vi få honom i paketet? Om han är värd någonting, ingen aning. Och vänstermitt från England. Och vi får... Jag vet inte om det där är bra. Jag fick för mig att de hade någon... Jag tror för mig att de hade kvar George Best. Han är dock från Nordirland. Men han är värd någonting i alla fall. Ashley Young, 5k. Aguero. Inte ens rör. Dock får vi Jesse Rodriguez i paketet. Som är värd 3,5k när man är 78 rated. Kom igen Lacazette. Snälla ge mig någonting. Bertongen måste... Alderweireld någonting. Han måste ju vara mindre värd än vad Bertongen skulle vara. Han är ändå värd 3k, så det är väl hyfsat. Men sista paketet, Nosepack. Se om det funkar på FIFA 16. Så ja. It's been done. Sen nu, snälla Rare. Nej, inte ens Rare. Vi får Iturrespe. Ja, om det här hade varit i januari hade jag nog varit ganska förbannad när jag la 12 000 FIFA-points. Men i och med att det är första dagen på FIFA är jag ganska nöjd. Jag var ju tvungen att sponsra EA lite med FIFA-points. Men om ni vill köpa coins kan du gå in på fifacoinsbuy.com. Använd rabattkoden OSSARD för 6% rabatt. Det här har varit min första video för FIFA 16. Hoppas ni gillade paketöppningen. Lite halvdant, men liksom ganska bra ändå. Fick få nog ungefär 100k till kanske. Så se vad vi kan bygga runt lille Santi Cazorla. Nästa video kommer komma imorgon. Om inte idag, då är jag riktigt snabb. Alltså då, om den kommer idag, nästa video är den riktigt snabb. Men troligtvis imorgon. Så gilla om ni gillade det. Kommentera vad ni tyckte och prenumerera om inte ni gör det. Så ses vi på 16 nästa gång. Ha det.